Ender, en gång har jag tvingats till den gudsförgätna hålan Stockholm. Beast shall ascend out of the bottomless pit, and they that dwell on earth shall wonder when they behold the beast that was and is not. Får du vara beredd att möta evigheten? Om det är någonting som är säkert på denna Guds gröna jord, så är det att syndarna blir fler och Stockholmsmästens bevis blir bara mer och mer av skyldverket. Jag ska släpa dig genom skärselden ner i helvetets djupaste avgrund. This is not a human child. Make no mistake.